Du ska försöka filma typ. Oh. Den här vill ingen typ ha. Den här jag har en bättre Faded Cosmos och Golden Cosmos och en Faded Cosmos. Nu har jag fett sick wheels. Ja, men visa mig det där boostet till action. Ja. Du har tre Shining Varied, varför ska du inte ge en? Jag vill ha alla, de är fett coola. Orange, eller vänta, vad tror du? Grey eller vad vilken? Jag gillar saffron. Saffron och vad det är. Inte saffron typ guld. Ja. Det är fett, det är typ guld. Ja, för att det var det på Radiant Gash som det är nu.